Hej på er, idag tänkte jag visa er hur man gör den här söta sommaruppsättningen. Kanske för studenten och balen eller bara för en sommardag. Men det ser ut så här. En ganska så stökig men ändå städad frisyr. När du gör den här så kan du inte ha för långt hår och inte för tjockt hår. Ungefär mellanlångt, lite tunnare hår funkar det bäst för och blir lättast att göra. Det du behöver är 2 stycken hårnålar och 2 stycken hårsnoddar och eventuellt en hårborste och kanske lite hårspray. Så vill du se hur man gör den här så är det bara att hänga med. Så börja med att borsta igenom håret. Använd sedan hårsnoddar som passar till din hårfärg så att de inte syns, ifall att de syns. Fyll upp ungefär håret på 2, över och under hår. Och sätt upp det med en stram tofs. Viktigt är att den sitter hårt. Sådär. Nu plockar vi upp allt hår. Drar det ut mot från huvudet. Och fäster ihop det med den övre tofsen, bara lite längre ut på håret, eller vad man ska säga. Fäst ihop dem sådär. Dra i tofsen utåt en aning. Skapa sedan ett hål ovanför för den översta tofsen. Och nu ska du vika in det här håret in i det här hålet. Och stoppa in allt hår. Sådär. Nu behöver vi hårnålar. Och det är för att då fästa upp den här kulan emot håret. Så ta lite av det här håret i en hårnålen. Och fäst den upp mot huvudet. Antingen du sätter den rakt, om du vill det, eller om du vill sätta den bara en aning snett. Jag brukar sätta den lite snett när jag vill fästa en blomma. Men annars kan du också sätta den rakt om du till exempel vill ha någon accessoar upp till, eller om du bara vill ha den som den är. Använd eventuellt fler hårnålar om du känner att det behövs. Och fäst din eventuella blomma. Puffa till håret upp till om du vill ha lite mer volym. Och dra fram lite hår. Fram till om du har det uppklippt så kan du dra fram lite. Finjustera lite i kulan så att du döljer hår som kan sticka fram här på sidorna. Och stoppa in alla såna här typer av lösa hår in i kulan. Sen kan du eventuellt locka håret fram till. Jag brukar locka det bort från ansiktet och bara lite lätt. Och låta lite hår hänga fram så blir det lite mjukare frisyr.